Usch, jag hatar blommor. Jag vill ha dödskallar som killarna. Jag är ej som andra tjejer. Gillar ej kläder och grejer. Jag är en av the boys. Jag brukar låna deras hoodies. Du är en pick me. Tror att du är så speciell. Bättre än andra. För du är naturell. Kan du bara fatta allt vad vi som mattar din jävla pick me. Hej, håll käft, lägg av, jag är inte pick me. Ljuger om allt, vad speciell framför allt. Det jag gör, men är inte pick me. Kör upp. Jag måste handla barnkläder. För det är lite jag äter. Jag är så himla petit. Storlek S är för stort för mig. Fortsätt att förneka vem du är och vad du känner. Du är fruktansvärd och du har ju inga vänner. Dags att du ger upp nu. Som alla andra är. Du är, du är pick me. Är det så jävla fel? Håll käft, lägg av! Du är en basic bitch. Nej fan heller, men är inte pick me. Du ger din vänkomplex. Du är pick me. Kör upp, är ju kör upp. Vet, jag är naturligt pick me. Kör upp, kör upp. Med ett pojkar. Tror du vi orkar förstå? Du är pick me. Säger jag är pick me.